ordnade om året. Nej, från så att själen kan få ro. Där bränner jag mitt brännvin själv och kryddar med Johannes upp och dricker det med välbehag till sill och hembakt bort. Jag trivs bäst i öppna landskap nära havet vind. Jag bor, jag trivs bäst i fred och frihet för både kropp och själ. Där lärkorna slår högt i sky och sjunger underbart. Vilken låt! Ulf Lundell, det är bara lyfta bara.